possible. Johannes! Hannes. Boah, Isaac. Boah, Jobat. Oh, you're bad. Whoa. Oh, you're bad. Oh, you're bad. Oh, you're bad. Oh, you're bad. Oh, Isaac. Det är straff. Vilken är straffläge? Isaac. Isaac. Isaac då? Med kanon i krysset. På returen blir någon gabba. Oj, Isak! Bra jobbat! Kasper? Ja? Bra, upp på kanten! Jag vet inte, fyra eller... Han tar det. Ja. Kör, Johannes! Håll i på!
Lycka bra! Kom Isak! Ja! Bra Isak! Bra Isak! Det är bra!